skulle väl läskig om den hade mask. Haha, vad roligt. Nu är det dags för tillskrämselbus. Och till det behöver du bara en läskig mask. Det här buset kallar vi för Monstret i garderoben. Givetvis kan du stå kvar och vänta tills offret kommer. Men vi tänker bygga upp en monster så vi slipper stå och vänta. Här får man vara lite påhittig och ta det som finns. Nu ska vi bygga ett monster av det vi samlat ihop.